Nej, jag filmar inte heller. Ja, fan. Nej, jag litar inte på dig. Nej, jag inte jag heller. Nej, det var inte. Älskade läsare, it's real, it's very real. Låt mig i min rumpa. Syskonkärlek. Tänka mig. Jag vill ha läppstift. Jag har en tårt klockan fem. Alltså Laila, det ser ut som ett lutar. Det gör du också. Jag har inte sådana bröst i alla fall. Duktig. Jag har i alla fall bröst. Ge mig nu. Kom igen nu. Helt och lätt. Jag fick ett tag. Yay! Alltså, Laila, vi har tänkt att gå på någon gata ikväll. Har du säkert? Någon liten grusväg här utanför. Eller vad hade du tänkt dig? Åh, oh, du är så snygg som... Ja, jag vet inte. Shit, jag kan inte sluta skratta. Vadå, ser han eller? Ja. Oj! Han kommer aldrig våga träffa henne. Nej, Lil. Oj, jag vågar, man kommer aldrig vilja. Alltså, du är så snygg, Laila. Du vet.